Ja, vad tyckte ni om era prestationer? Gick det bra? Första sträckan, vad har du att säga? Vad har du att säga? Det gick bra. Andra sträckan då? Jag gjorde allt. Ja, du ansåg att du hade bra med valla, va? Ja, på tredje sträckan, Sven Isaksson, hur gick det där nu? Väldigt bra. Väldigt bra. Bra glid och tekniken börjar komma. Ja, vilken växel åkte du på? Efter 2000 meter. Trean körde jag. Etta först, tvåan först och sen... Jo. Sista sträckan, Anders, vad har du att säga? Du defilerar ju in i mål. Hela stadion väntar på dig. Jag är jättenöjd med mina lagkamrater här. Det finns vissa grejer vi kan slipa på till nästa år. Små Detaljer, exakt. Annars har vi uppfyllt vårt mål. Vi kommer inte till final så vi klarar livet på några stycken här. Ja, det är bra. Jag är nöjd. Taktiken var den att inte behöva åka en gång till. Jajamän. Tack ska du ha. Hej.